Jag ska lösa ekvationen f av x är lika med 4 grafiskt om vi har det här som gäller. Så jag trycker då meny och så trycker jag 5. Jag tömmer det som finns här. Och så börjar jag med att skriva 4. Och här nere så skriver jag den här funktionen. 5 x upphöjt till 2. Och så trycker jag shift v window och så väljer jag mitt standardfönster här och dra. Och då ser jag där, jag har två stycken lösningar. Så lösningarna är skärningspunkterna mellan den blå och den röda linjen. Så jag trycker Shift G Solve och sedan så väljer jag Intersect och då får jag första lösningen. Så X1 är ungefär 0,89. Men med ett minustecken framför sig naturligtvis. Jag får inte glömma det. Så minus 0,89. Det andra x-värdet får jag genom att trycka pil höger. Och då ser jag det är 0,89. Sådär.